Jag har läst Pappaklausulen av Jonas Hassenkemiri och det är en gripande, periodvis rolig och helt svettig skildring av hur det var småbarnsförälder. Mm. Jag nästan hade glömt hur det var. Mm. Men du är mitt i. Ja, alltså en av de startpunkterna med boken var liksom att jag var liksom i det här vabb-modet och pappaledig-modet och funderade ganska mycket på så här, undrar hur man är en bra förälder. Vad är det? Jag har två småbarn så att jag liksom var mycket med dem och funderade så här, vad en sån grej som jag kommer att tänka mycket på så här, tänk om jag är dålig nu då? Och så kommer jag på för sent att jag har varit en usel förälder. Undrar vad som händer då? Och det var nog en av startpunkterna till boken. Att, att vad jobbigt det skulle komma på för sent att man var en usel förälder. För om vi säger att huvudpersonerna är sonen, pappan, flickvännen som är... Ja, systern finns ju med. Och flickvännen som är mamma till de två barnen. Och då är det ju så att när jag läste bland annat... Det som blir roligt är ju beskrivningar av... När den här lilla familjen ska ut bara på en enkel utflykt till stan. Och glömmer grejer och alla bara skriker och vrålar. Och man tänker, var det så? Det var det. Man glömmer som tur var snabbt. Just det. Men mitt i den här röran, när sonen är pappaledig, föräldraledig. Och lite martyrig för att när mamman kommer hem eller flickvännen kommer hem. Och haft kul på jobbet så tycker han att det här är för jävligt helt enkelt. Så får han en börda till. Och det är pappa. Just det. Och pappan är ju en man som har bott utomlands, eller bor utomlands, men vill använda sig av det svenska välfärdssystemet, kolla upp sin diabetes. Han kommer tillbaka, liksom på han bor utomlands och kommer han tillbaka på två gånger om året för att liksom, få hjälp med massa praktiska saker. Och så är då sonen har blivit pappa själv och det som hela boken handlar om egentligen är att familjen försöker förändra sig. Så att sonen bestämmer sig för att säga, okej. Han är ganska matematiskt lagd sonen, så han har då räknat ut liksom att pappan tog hand om honom i 17 år och sen så har sonen tagit hand om pappan i 17 år. Och då så säger han så här, nu får det bara nog. Nu måste jag vara pappa till mina barn snarare än pappa till min pappa. Men den här pappan tycker inte att det är nog, han tycker tvärtom. Ja. Han är väldigt krävande och framförallt så finns det ju en pappaklausul här som håller dem samman. Att pappan hade en lägenhet som blev en bostadsrätt som sonen fick överta. Så att det finns ju liksom också en skyldighet kvar där. Det finns en lägenhet, men jag tror att ännu mer än lägenheten så tror jag att det är kärleken som håller dem samman också. Alltså det finns någonting som gör att jag tror att det kommer tillbaka till familjen. Jag har skrivit mycket om familjen egentligen från första boken. Så det är någonting med det här familjedramat att vi liksom, i andra relationer kan man liksom säga upp kantskapande och man kan avsluta relationen. Men i min familj så sitter vi liksom ihop. Och är, så fort någon försöker förändra något som då den vuxna sonen i boken säger så här, nu vill jag förändra maktfördelningen eller liksom hur vi ansvarsfördelningen i familjen. När han säger det, då måste alla andra anpassa sig. Och sen så handlar det ju om en vardag med barn. Men varför är den så jobbig för sonen? Jag tänker att övermäktig nästan. Ja, vad är det? Jag tror att det handlar om att sonen som har blivit pappa själv är lite osäker på hur man är vuxen. Alltså, och har någon slags idé om att här, den perfekta föräldern är maximalt närvarande. Släpper aldrig sina barn med blicken och alltid på så här solskenshumör. Men det som också tycker jag blir så tydligt är när pappan dyker upp på scenen, om man nu ska säga, kommer hem till Sverige de här korta perioden, då blir ju sonen, reduceras ju till en son. Och tappar liksom sitt vuxna jag. Och pappan är ju inte nådig. Han ställer ju väldiga krav på den här sonen. Som ska fixa och göra precis allting. Mycket mer än på systern. Sin dotter. Så att man tycker ju väldigt synd om honom också. Vad han än gör så är det aldrig tillräckligt. Varför exploderar han inte, tänker jag ibland. Ja, på ett sätt gör han ju det. Alltså, han exploderar på det sättet att han intalar sig själv att jag ska aldrig lämna mina barn. Jag ska aldrig vara som min pappa. Och sen så lämnar han lämnade, barn. Det ska vi säga också. Just det, precis. Så att genomgående så finns det en sån här... Det är ju liksom... på något vis så är det ju... handlar det om en massa människor som liksom... vill ju frigöra sig, tror jag. Men alla sitter ihop. Ja, så sitter de ihop där för att de är liksom... för att de älskar varandra eller för att de inte kan göra något annat. Kanske också för att
jag tror att jag skriver så mycket om familj också därför att jag ibland det är någonting med att min familj har varit väldigt viktig för mig och att jag tror att min familj också har liksom fått försvara min familj mot omvärlden mycket. Så jag tror att därför har liksom, jag tror att när jag var liten så fanns det liksom ganska mycket fördomar om att människor kunde titta på min familj, titta på mina föräldrar och skapa sig vissa bilder om så här, vilka de var eller varför de var tillsammans och så där. Och då så försvarade jag mina föräldrar och mina bröder och min familj väldigt mycket. Så att det fanns någon... Jag tror att det är någonting med det som jag skriver mycket om familjen. Att de skyddar betyder dem så. Liksom. Ja, precis. Skyddar dem, men också... Sen så är frågan hur man skyddar dem. Skyddar man dem genom att skriva romantiska porträtt av dem? Eller skyddar man dem genom att skriva dem som människor? Det är frågan. Vad har de tyckt? Vad har din pappa tyckt då? För du har vänt och vridit på papparollen. Ja, men min pappa är ju liksom... han är ju stolt över att jag skriver och... Han tycker att du skulle ha ett riktigt yrke, läser han. Ja, precis. Men han, så här, en person som har vid något tillfälle behövt lämna allt och komma till ett nytt land. För honom så tror jag att det är väldigt viktigt att ha saker som inte går, som aldrig går, för aldrig försvinner. Mm. Och då blir liksom utbildning och diplom och examina väldigt viktigt. Så där, att han, det är fortfarande det som han värdesätter. Så där. Han tycker att det är kul att jag skriver också. Men jag tror att liksom, för mig har det varit väldigt tydligt från egentligen, jag har pluggat liksom litteraturvetenskap och ekonomi, men jag visste alltid att min riktiga dröm var att skriva. Mm. Så att det var liksom det du som... Du började ändå på pappas dröm och sen så blev det din egen. Ja, eller jag tror att, om jag tänker så här, en sak som, att bli förälder själv, det är ju att så här, få syn på allt det som ens egna föräldrar gjorde fel och allt som de gjorde fantastiskt. Så du fick en större förståelse, det känner man ju, för... Att vara pappa och vara förälder. Ja, jag tror att boken började nog mer med att jag ville skriva ur med min version av saker. Nu jävlar! Alltså sådär nu. Och sen så, lite motvilligt så var det som att jag också började förstå den gamla pappan i boken. Mer och mer. Det är så jäkla roligt med att skriva. När man liksom börjar med, har en version av sanningen. Och sen så ju mer man skriver så börjar man inse att här, men jag började också förstå var han kommer ifrån och alla de saker som han har fått offra för att nå dit han är. För det man känner med att man växlar ju och blir tycker att han är en äckla, krävande martyr, pappa. Till att man känner en ömhet för honom. Och det som också känns är att han har ju tappat sin, också kanske kulturellt. Han har ju tappat den här statusen som pappan så självklart har. Förmodligen från den kultur han kommer ifrån. Här är han liksom reducerad till en gammal farbror. Ja, men en sak som är jag tror att boken handlar ganska mycket om att hur ett samhälle liksom kan krossa en människa också. Alltså, jag tror att den gamla pappan har känslan av att ha offrat egentligen hela sitt liv för att nå finansiell framgång eller för att lyckas en gång i livet. Och så har livet har inte blivit som man har velat. Och det är ju för allt en stora smärtan i den gamla pappan är ju någonting som var väldigt ganska läskigt att skriva också. Det var ju den här sorgen som pappan har ju liksom ett barn i en tidigare relation som han har svikit. Och som han går runt med skuld för. Alltså att han känner att så här, tänk om det var så att min frånvaro i det här tidigare barnets liv gjorde att hon gick under. Och det var en sån, så när jag skrev boken så var det som att jag visste att den här döda dottern skulle komma in någon gång. Men jag trodde liksom att hon skulle komma in och typ vara arg. Och typ elda upp boken med sin raseri över att ha blivit lämnad. Och sen så kom hon in och förlät pappan. Alltså, och det, jag vet inte, jag blev förvånad själv av det och så vet jag inte om det var för att alltså det blev på något vis trösterikt kanske för tanken med så här, ja, men då kan jag förlåta mina föräldrar. Eller så kanske vid något tillfälle om 20 år så kommer mina barn förlåta mig. Så där, det finns något men det finns också, frigörande i att barnen har förmågan att förlåta sina föräldrar. På något sätt. Och den skrev sig lite själv, låter det som. Det kom, de här sakerna växte fram vart efter du skrev. Ja, så är det alltid för mig. Ja, alltså att det skrivande för mig är ganska likt läsandet. Att jag liksom följer med texten. Men det är också en kontaktlöshet. Att pappan har ju ingen riktigt
han heller kan prata med. Han kan inte heller sätta ord på de här sakerna, känns det. Han har tankarna. Just det. Men de är ofta arga och att det är synd om honom och han ska snart dö och han är sjuk. Och den här jäkla sonen tar inte hand om honom. Dottern har han ju en annan relation till, just vilket det. Är intressant. Just det. Han är mycket mer förlåtande när det gäller att hon inte dyker upp och... Varför är det så då, tror jag? Ja, det tycker jag är jätteintressant. Jag tycker väldigt synd om sonen som får så jag tuff tror att roll. Det, liksom. Jag tror att det handlar om någonting om det här att vi liksom... Att nästa generation kommer ta vår plats. Alltså det finns någon replik. Ja, det finns någon replik där pappan liksom säger det med motvilligheten hos en skådespelare som vet att han kommer bli utskriven i nästa säsong. Alltså det är någonting med det här att jag finns och sen så kommer en ny person och tar min plats. Och en av anledningarna till att de inte har ord, alltså pappan och sonen, båda de drömmer ju om att skriva. Men har liksom aldrig vågat ta det steget att till skrivandet. Och jag tänker ibland att många av de personerna som dyker upp i mina böcker, att de är på något vis jag om jag inte hade vågat ta det där hoppet. Om jag inte hade vågat satsa på det som jag visste att jag var menad att göra, så hade jag nog varit en väldigt olycklig ekonom. Så som sonen är i boken. Och nu är en lycklig författare. Nu är en lycklig författare. Men du, det är också kul när man läser recensionerna att en del uppfattar dig från början som så oerhört allvarlig och så här är du i boken. Och det är väldigt mycket komik också. Bland annat, om jag bara läser lite kort här. Den här, det var säkert så här, fast man glömmer ju som tur. Det är helg och en mamma och en pappa och två barn ska äntligen få umgås. De gör sig i ordning för att ta tunnelbanan in till stan. 2 timmar senare håller de fortfarande på att göra sig i ordning för att ta tunnelbanan in till stan. Blöjväskan ska fyllas på, påsarna med ruttnad frukt från förra utflykten ska slängas, vatten i nappflaskor, påsar med majskrokar och så vidare och så vidare. Och sen glömmer de allting och rusar upp och ungarna skriker. Och... Men en sak som var rolig, det var liksom att ibland beskrivs ju vardagen som enkel. Alltså så att bara, den bara rullar på, sen så finns det liksom stora utmaningar ute i livet. Och om man skriver ner en vardag med 2 små barn, så blir den väldigt dramatisk. Och särskilt dramatisk blir den för en person som har idén om att han kan vara en perfekt pappa. Och det är därför det är roligt att skriva ner. Alltså så här, om han inte gick runt med tanken på att undra hur man gör det här på ett perfekt sätt, så skulle det inte vara ett problem. Men det var någonting som, när jag skrev den så tänkte jag mycket på så här, vissa människor, men ska hårdra min generation, jag är född 78, så jag fyller 40 år. Många av mina generationskamrater, liksom, när vi var pappalediga så var vi, eller föräldralediga, så blev liksom... Så var det som att vi behövde visa upp för varandra att vi var bra föräldrar. Och varför att gjorde vi det? Kanske framförallt. Ja, för kanske framförallt. Och då så tänker jag så här, vad men du vet, man så tog bilder på sig när man gjorde saker med sina barn. Så här är vi i blåbärsnåret typ. Och skickade till mamma. Ja, till mamma, eller visade upp det för någon. Och då så tänker jag, vad var det? Ja, men ett svar på det tror jag är att många av mina vänner har erfarenheter av att någon av föräldrarna har varit frånvarande. Av politiska skäl, ekonomiska skäl och sådär. Och då tror jag att, liksom att ambitionen att visa så här, men jag kan det här. Fast man kanske inte är helt säker på hur man gör det. Nej, för man inte haft den närvarande pappan som man har kunnat följa heller. Och så är det en ny roll dessutom. Precis, man får liksom uppfinna. Mm. Alltså föräldraskapandet blir ett skapande. Att man liksom uppfinner sin föräldraroll. Och kanske också känner behov av att få en applåd för den. Och det är sonen i boken är ju ganska rolig på det sättet att han liksom... Han är ju inte bara en pappa, utan han vill också kanske få en liten applåd för att han är en pappa. Till och med sina barnens mamma som kommer hem och är jättetrött och tycker att hon borde få en applåd. Ja, för att hon jobbar heltid och sliter hem. Och har redan varit hemma. Precis, precis. Ett år dessutom. Precis. Och det är också en intressant hur du beskriver den här relationen mellan de här två. Hur de försöker hela tiden hitta varandra i den här totala kaoset som det känns som när man läser. Vilket också är en utmaning. Hur gör du? Förlåt? Hur gör du själv? I livet? Hur jag överlever livet? Flyr du? Jag tycker att det är väldigt roligt att vara... Tänker du i mitt föräldraskap? Känner du ibland att jag vill bara lämna, jag vill fly, sådana förbjudna tankar? Aldrig. Nej, klart det. Men det, jag tycker att det är så här, att vara förälder är ju att också få de känslorna. Att känna så här, just nu så kommer jag bli galen om jag inte får en paus. Jag tänker att jag liksom... Jag är väldigt, väldigt tacksam över att jag blev förälder, därför att det var att jag höll på att bli tokigare innan jag var förälder. Därför att då var det som att jag
Men jag kunde liksom inte sluta jobba. Alltså jag bara läste och skrev det hela tiden. Det var, läste och skrev var mitt liv på något sätt. Och då så behövde jag... Jag behövde också barnen för att bli påminn om att det inte var hela livet. Mm. Så. Men när du flyr, då flyr du till just det som du... Läsningen och skrivandet. Ja, precis. Ja, men det blir min flykt. Så att, så att sonen i boken, han vad han gör är att han testar på att fly fysiskt. Alltså försvinner. Mm. Det som han intalar sig att han aldrig ska göra är det han sen gör. Mm. Och vad som händer då är att den gamla pappan får chansen att ta hand om sina barnbarn. Mm. Och vad är det då? Men jag tror att det är hans försök att vända ut och in på tiden. Att han kan säga så här, okej, jag var en usel pappa ibland. Fantastisk ibland, men usel ibland. Och då så kan jag kanske ta hand om mina barnbarn för att liksom, ja, men i alla fall några timmar slippa undan den där skulden som man har. För att... Men du, det är i ditt eget liv då, när du flyr, vad är det du flyr till? Är det ensamhet eller är det tystnad eller är det någon slags frihetskänsla? Ja, nej, men skrivandet är en väldigt bra flykt. Så. Men jag... Flykten med att vara med två barn är också som författare är väldigt bra därför att de är så himla bra på att snabbt komma på saker. Mm. Och att ha så här många parallella världar samtidigt i sig. Alltså så här, Ninja Go-världen, Lego Friends-världen, många olika Lego-världar på något sätt i huvudet samtidigt. Och att de snabbt kan byta mellan olika versioner av verkligheten. Det... Och då stänger du av det andra ett tag? Ja, men just de sakerna är... Jag tror att jag får mycket inspiration av det också. Mm. Den här snabbheten. Att en vardag kan vara på många olika sätt. Beroende på vem man är. Och det var också väldigt roligt att skriva fram 4-åringen och 1-åringen i boken. De kommer in mot slutet. Både mamman och 4-åringen och 1-åringen kommer in mot slutet. 4-åringen och 1-åringen är liksom nästan vuxna. Ja. Alltså de är så här, varför beter ni er som barn? Liksom. Mm. De är liksom, men det finns också såna här otroligt förbjudna saker som att när är det 4-åringen som skriker så att till slut nu lägger en kudde över det så det blir tyst. Att få skriva och tänka sådana tankar är säkert viktigt och till och med kanske våga prata om dem. Ja, men det finns ju en massa saker kopplat till föräldraskap eller familj som vi inte får, som känns som farliga. Mm. Just det här aggressionen mot en ny generation för att de inte beter sig som man vill. Pappa, alltså, sonen i boken har ju panik när barnen är barn. Mm. Varför då? Jo, därför att jag tror att han har känslan av att han aldrig fick vara barn. På något sätt så. Och det roliga med det är ju att när mamman kommer in i boken så säger hon så här. Fan snackar hon? Du hade ju inte funnits här om inte jag hade satt mitt liv på paus i 17 år för att ta hand om er. Mm. Så att en konstig sak med när en förälder försvinner eller lite mer frånvarande. Det är ju att den som är kvar blir liksom en del av inredningen eller tapeten blir osynlig. Istället för att det är tvärtom egentligen. Ja, det är så jäkla konstigt att den som är... Orättvist. Det är orättvist, men förhoppningsvis så får man syn på det när tiden går på något sätt. Jag tyckte mycket om den här boken och den är, det är många personer och många resor man får göra. Vad roligt, tack. Ja, tack för att du kom. Tack.